druckit upp juicen. Här står jag och håller dörrvakt och välkomnar alla. Solen tittar fram lite. Så skönt och fint. Hej mina älsklingar och välkommen till en ny video på min kanal. Vilken dag det har varit alltså. Först och främst det är typ 30 grader ute. Jag har just duschat och dagen är inte slut. Klockan är väl typ vid 5, men jag jobbade mellan 8 på morgonen till 1-2. Så det var skönt att sluta tidigt. Jag jobbar ju på showroomet, kontoret. Och det var mer viktigare människor som jobbar där idag. Och så var det en presentation för klädmärket jag jobbar för. Kommer ha ett samarbete med en kändis kan jag bara säga. Ni kommer nog se det om ni i framtiden. Det har inte gått ut än offentligt, så jag filmade ingenting. Jag filmade pyttelite. Men jag välkomnade alla nere mestadels och visade dem vart de ska gå och sådär. Och innan jag gick hem så åt jag lite rester ifrån det där eventet på kontoret. Så jag tog lite smått och gott och drack kaffe med massa mjölk. Men ja, det var havremjölk förresten, men det var gott. Så bara tog jag tunnelbanan hem, duschade, pratade med min kille och allt. Och jag är väldigt glad för typ vdn på det här företaget pratade med mig idag och sa att många de här senaste dagarna har de har pratat väldigt gott om mig på arbetsplatsen. Och det gör mig så jävla glad. Jag sa till honom också att jag är så glad över arbetsmiljön och människorna. Bästa platsen jag jobbat på. Men just att han sa att folk pratar gott om mig också. Det gjorde mig skitglad alltså. Så ja. Målet är den där heltidstjänsten. Så det siktar jag in mig på nu. Men jag verkar ha gjort ett väldigt gott intryck. Och det betyder att de har fått se lite av mig. Inte för att ha... Men jag får väl ha lite självförtroende. För jag försöker verkligen sprida värme och glädje med människorna runt omkring mig. Oavsett liksom personligheter och sådär. Jag bara försöker sprida det överallt. Sen hur folk vill ta det liksom. Det är väl upp till dem lite, men jag vill att folk ska må bra. Det är bara det. Men vad ska vi göra nu? Vad skulle jag berätta? Det känns som att jag skulle ha sagt någonting. Intensiv vecka. Jag är ledig i helgen dock. Så det ska bli skönt att bara tagga ner och sådär. Men våren är här i New York. Sommaren alltså. Jag är taggad på sommaren. Vi får se hur det går med allting. Men fan alltså. Det känns som att jag sakta men säkert bygger mig upp. Och det känns så himla overkligt. Alltså jag skulle aldrig ens kunna tänka eller drömma om det här. Det här var min lilla dröm när jag var tonåring och så. Ja, och nu är vi här. Alltså jag jobbar hårt i New York. Så får vi se vad det tar oss. Jag är så glad. Jag måste matpreppa idag. Ska jag göra det idag eller imorgon? Vi får se. Men jag ska sluta babbla. Vi ses när jag vet vad jag ska visa er mera. Just det, alltså imorgon torsdag, jag jobbar 12-8:30. Det kommer vara så här after work, för då är det presentation för alla som jobbar i butiken, jag tror jag det är något. Men alla vi ska till kontoret och det kommer bjudas på pizza och drinkar och allt sånt där. Så jag ska gå dit. Alla bara, det är alkohol, vi ska dricka massa. Jag bara... Gratis pizza! Jag kommer! Gratis. Gratis mat, alltså det smakar lite bättre. Så ja. Sovmorgon, men ändå lång dag. Sen jobbar jag fredag, sen så har vi paus. Jag vill bara lägga till det. Jag vill visa er vad min rumskamrat kom hem med igår från hennes jobb. Det är mat.
Alltså kolla, först så gav hon mig en sån här. Det är olivpesto, burrata, pasta, sallad. Alltså så jäkla gott. Och sen så gav hon mig en sån här. Det är så här matrester från hennes jobb. Lasagne. Alltså kolla, det här är så här bra grejer. Lasagne. Ja. Ah. Matlåda fan. Och så gav hon mig en sån här. Focaccia. Alltså, den här kostar 140 spänn. Alltså det är riktigt bra grejer. Så jag tackar henne så himla mycket. Alltså så snäll och gullig. Bra, så att det inte blir så mycket matsvindel och sånt. Men ja. Alltså så jävla snällt och bra. Ja, jag är jättetacksam för det. Och jag visar henne uppskattning. Alltså jag blir så glad. Jag ska matpreppa, så vi har kokos, vi har couscous. Jag ska laga upp allt. Två olika tonfisk och olivolja, lite ärtor och ska krossa ner valnötter och solroskärnor. Så min hyresvärd kommer hem om någon dag typ, och jag passar på att matpreppa nu så jag har liksom köket för mig själv, för hon är mycket hemma, använder köket och jag är mer bekväm när jag får allting för mig själv och sådär. Så det här kommer räcka mig flera lunchlådor framåt. Så jag gör det nu så har jag det i kylen. Så. Jag var bara tvungen att förklara. Det är lite kaos. Så jag mixade valnötterna och solroskärnorna i en sån här matberedare. Men jag har hällt keso och ajvar för det var så jäkla starkt. Jag hade i någon krydda. Vi får se hur det här slutar. Så här har vi tonfisken, ärtorna, krossade nötterna, olivolja och lite salt. Och här är den här starka, alltså min näsa rinner från att ha smakat den här couscousröran. Men jag ska hälla i lite av den i den här för att det är jättemycket. Jag börjar svettas lite grann. Åh oh, gud vad tungt det är. Så jag bara häller i. Herregud vad det här ser ut. Så. Ah, fan vad varmt. Alltså den är stark. Så ska jag röra det här. Gud, så det här ser ut. Alltså jag kan laga mat. Det är bara den här tiden i mitt liv. Jag är ekonomisk och så döm inte mig utifrån det här. Jag har hällt i allt möjligt i den här. Alltså det är fisksås, honung, keso, ajvar, couscous, tonfisk, valnötter, ärtor. Alltså det är allt den här. Jag lovar och svär. Det här är så gott. Jag testar det. Alltså det här är gott. Jag ska göra lunchlådan nu. Och helt ärligt, ni behöver inte tro på mig att det här är gott. Men jag hällde i all kokos. Vad säger jag kokos? Couscous i. Det här är fan gott. Tack och lov. Och jag gillar att couscousen är typ överkokt eller något. Det är lite så här tjock risotto, jag vet inte. Men det här är väl näringsrik. Alltså, jag ska gömma mig när jag äter den här på jobbet och kommer. Vad är det? Jag äter ändå själv, jag sitter ute. Alla andra gillar att, eller de sitter i personalrummet, men jag gillar att gå ut och sitta. De bara, du bara sätter den någonstans. Jag var väldigt europeisk tycker de. Får jag plats en till. Och så har jag ju de där maten från min rumskompis, alltså så snäll. Det här ser ut att vara lite mycket, så. Så, gud vad tungt, alltså det här är ju riktiga grejer. Vänta, eller kan jag stänga nu, eller jag brukar låta det kylna. Fast den har stått och kylnat lite. Jag ska fan göra med en liten skål nu. Vi har en matlåda och så ska jag diska också. Nu ska jag avnjuta mat. Och ni ser så mycket som jag ska lägga i kylen. Jag är så glad att det smakar gott. Men jag är helt slut. Alltså stå i köket, ta kraft på en så. Jag ska lägga ifrån mig kameran lite, kolla på podcast på YouTube och sådär. Och bara slappa. Och njuta av maten. Efter några tuggor ser jag tillbaka. Alltså jag vill bara säga, det här är så jävla gott. Alltså det är godare än pastan jag tagit med mig matlådorna tidigare. Den här,
fortfarande lite starkt. Det brinner lite, men alltså, så jävla god. Det ser ju kanske inte så jättegott ut, men alltså, det är helt underbart. Jag har suttit här länge. Diskat, satt på diskmaskinen, slängt soporna, sopsorterat och tog resten av grekiska yoghurten. Nu ska jag ner till mitt rum. Det här var inte planerat. Gud, vilken gäspning. Och sen kan man se mina kläder. Jag får inte tvätta av lite grejer för dem i handfatet. Men ja, vilken dag. Imorgon kommer det också bli lite spännande saker. Mycket jobb. Vi har massor att gå igenom och så. Men vi fortsätter. Det lilla äventyret, det ska bli spännande. På fredag efter jobbet så planerar jag att veckohandla. För jag veckohandlade förra fredagen, 31 dollar blev det. Jag försöker hålla mig under 50 i veckan. Fan, det går ju bra. Och så har jag preppat massa och sånt. Alltså. Jag frös in det där för att catcha brödet. Alltså jag smakade på det. Fy fan vad gott. Så mycket olivolja. Jag blev helt oljig och jag sesam. Så jag skärde upp i rutor och la i frysen. Så tänkte jag köpa typ smör och sylt. Fy fan vad gott. Nu ska jag gå och lägga mig. Klockan är nästan 9. 8:46 och jag är helt slut. Jag ska lägga mig ner och slappa redigera det här. Det här blir en liten konstig video, men ja, det är så här livet är. Ja. Men jag uppskattar er jättemycket. Ja, så ses vi i nästa video. Puss och kram. Och godnatt!